två båtfärgerna framme. Ah, vi måste hinna med den. Är vi på 37, då börjar jag gråta. Okej, gänget, vi har ett litet problem här. Men nu springer vi till Batsson hela vägen. Kom igen då! Helvete, jag trodde det regnade. För det är så här, du vet, rasslade lite. Nu ska vi legit gå på väg 218 för de som kanske bor och känner till Trosa i 3 år för att sen svänga höger. Men där har de förmodligen trottoarer, vilket är bra när det är så mörkt ut som det är just nu, för vi har självklart inte reflexvästar. Vad känner Samuel inför det här då? Jag är fan lite nervös, alltså helt ärligt, man har ändå mycket press på sig. Ja. Känns som. Det känns som att idag måste vi fan klara det här. Alltså det är så jävla lång tid, men jag ska väl säga att första gången vi gick, förra gången, vi gick ändå under 14 timmar. Men det kändes inte som att vi gick i 14 timmar. Det gick snabbt. Alltså tiden gick snabbt. Så jag är fan taggad, det blir nog kul. Det kommer bli asbra. Good morning people, it's a new day. Och ja, idag är det dags för 100,000 stegen. Tjena, tjena. Jävlar vad vi är taggade på det här. Ja, det här ska bli crazy banana. Vi befinner oss just nu i Trosa. Vi ska liksom... Här ska vi gå från Trosa, typ där. Mip. Ja, man ser inte ens på kartan vart vi ska liksom. Nej. Klockan är 05.00 på morgonen ungefär. Och vi ska vandra med våra bara ben hela vägen härifrån till Stockholm. Det är ungefär 14,5 timme. Hur många kilometer var det ungefär? 73 kilometer. Vi vet inte exakt om det är 100 000 steg. Man brukar säga att det är mellan 7,5 mil till 8,5 mil är 100 000 steg ungefär, beroende på långa ben då, alltså hur korta och långa steg du tar. Men för 2 år sedan ungefär så försökte jag alltså gå 100 000 steg. Vi kom upp till 80 000 tror jag, om jag minns rätt. Eller var det 70 000? Jag kommer inte ihåg. 70 eller 80 000. Jag minns inte riktigt. Och vi blev jävligt besvikna på oss själva. Problemet då, vi började gå. Vi gick från Uppsala till Stockholm då. Vi började gå klockan 9 på morgonen. Det var ett stort L. Det var på tåg för sent. Nu är klockan 5. Eller vi gick hem från 5. Förutsättningar till idag jämfört med förra gången. Jag har införskaffat mig ett par riktiga gåskor. Det här är ett par Hoka dojer som ska vara bra för att gå liksom med. Jag tror jag har gått in de här dojerna också. Jag har inte ett par nya skor som förra gången. Så det tror jag är bra. Förra gången var det 32 grader varmt. Idag är det 16 grader sol och moln ska det bli. Så det känns jäkla skönt att med. Vi hade 2 väskor förra gången. Vi har en nu. Precis. Vi hade ingen vatten förra gången, det har vi inte nu heller. Nej, det är sant. Men vi har 4 nucko burkar liksom. Så är det, så är det. Bara för att visa er liksom. Alltså, vi befinner oss just nu i världens ände. Och vi ska gå ifrån världens ände så mycket vi kan. Ja. Så, alltså det blir lite roliga grejer då, tror jag. Jag tror det är en bra rutt, en rolig rutt. Så vi sov hos vår polare Alex i natt. Sov vi kanske 3 timmar, max. Ja. Så det här blir nog bra. Glöm inte att lämna like på den här videon nu. Tumma upp det här, subscribe om du är ny. Idag klarar vi det här. Och för er som inte förstår hur mycket det här är, så är det liksom... Man går väl i snitt kanske typ 6,000 steg om dagen. Alltså det är så jävla olika beroende på vad man jobbar med om dagarna. Du vet, om man går i skola så här. Jag går ju kanske typ 2,000-3,000 steg på en dag. Om inte jag typ går promenad och sådär. Men... Ja, det är väl olika, så 100,000 steg, det är väl lika mycket steg man går på kanske en vecka, vad vet jag? Ja, något sånt. Vi kan misslyckas en gång om vi försöker göra det, men det går ju inte att misslyckas nu. Vi måste ju klara det här. Ja, nej, men jag håller verkligen med, så nu vill jag att ni hejar på oss rejält här. Just nu har vi 1,800 steg, även om vi kan visa det igen där. Ser man? Man ser? Vi kommer kolla med genom hälsoappen idag. För att se att vi är uppe i 100,000 steg helt enkelt. 05.34 klockan, 1,811 steg har vi än så länge. Vi måste ju bara lägga in en liten disclaimer där dock. Det kan ju vara så att, för vi var ju lite arga på hälsoappen förra gången. Det får vi säga. Ja, det var vi. Det var. Så det kan ju vara så att vi, för jag har Runkeeper också igång. Om det är så att vi märker att, för nu testar vi om man sätter på flygplansläge, om den tar stegen då. Annars får man bara räkna på något snitt på de här 73 kilometerna. Men hälsan är ju bäst. Hoppas ni är taggade på det här, för vi är jävligt taggade på det här. Nu fucking kör vi. Från ingenstans blev det jävligt ljust alltså. Så nu har vi en fin morgon här. Jag kollade vädret precis. Det ska vara, alltså det ska vara så perfekt väder idag. Det ska vara sol och moln, typ vad var det, 16-17 grader. Alltså bara hela dagen. Perfekt. Alltså vi har ju inte mycket att klaga på nu egentligen. Jag tror vi glömde toapapper.
Ja, just det. Annars är det jävligt bra just nu. Jag ska berätta lite storytime för er här nu när det kommer. Jag har väntat på att få säga det här. Jag köpte ju då de här Hoka-dojorna som ska vara på gåskor, springskor, ingen aning. Jag skrev på Snapchat och behövde en rekommendation liksom och blev tipsad om de här dojorna. Så jag köpte dem. Vad fan, jag ska gå in de här skorna liksom. Det här var någon gång typ april, maj tror jag. Jag tänkte liksom, jag ska gå in de här skorna så att de är redo för men när vi ska gå 100K-steg igen. Så jag köpte dem, har gått in dem några månader nu. De kanske inte är 10 av 10 de här skorna om jag ska vara helt ärlig. För jag har så jävla breda fötter. Och det här är bred modellen, men de är fortfarande typ för smala för mig. Så jag tog med mig mina vanliga gymskor och de här dojorna då i en plastpåse igår. Och jag och Alpstig hoppade på tåget från Stockholm på väg till Trosa. Och jag la dem på en hylla över mig. Och så åker vi då. Vi kommer fram till Trosa, till Vagnhärad. Och sen så kliver vi av tåget. Det var så jävla stressigt när vi skulle gå av. Vi bara, oh shit, nu är vi framme. Ta grejerna, gå ut, snappa. Vi går av tåget. Det gick väldigt snabbt. Och jag bara, shit, det där gick för snabbt. Det där gick läskigt snabbt. Jag gillar inte när det går så snabbt liksom. Så står det i 5-10 min och jag bara, fan, har jag glömt någonting? Vad är det? Vad fan, jag glömde påsen på tåget med mina dojer i liksom. Tåget swishar vidare till Nyköping, Norrköping, Linköping, Eskilstuna. Och vad fan händer? Alex skulle hämta oss med bilen vid tågstationen. Han kom efter 5-10 min. Och vi måste jaga tåget. Så Alex kommer med bilen. Vi bara, okej, hur löser jag på bästa situationen? Jag ringer SJ. Tja SJ. Jag behöver hjälp. Jag glömde en påse med mina jätteviktiga skor. Jag sa att jag skulle bara maraton klockan 05 idag liksom. Och hon vill inte hjälpa mig. Jag bara, men vad fan, ring bara det tåget. Jag berättade vilket tåg det var, tågnummer, alltihopa liksom. Alltså på 5 sekunder sa hon, nej, jag kan inte hitta telefonnummer till det tåget. Ja bror, skojar du med mig eller? Det är sjukt. Jag la på och tänkte, vet du vad, vi löser det. Alex öppnar upp snapkartan. Och då ser han, shit, jag har en person i Nyköping. Skrev han till henne, Mira heter hon. Hej Mira, vi har inte snackat på över ett år. Men så här lägger jag till ett uppdrag. Det här tåget är framme den här tiden hos dig. Du ska hoppa på det tåget och hämta en plastpåse med ett par skor i. Så snäll som hon är, säger hon, självklart, det fixar jag. Så hon åkte till tåget. Det var försenat, det är säkert 20 minuter om inte mer. Så vi hade ju kunnat jaga tåget egentligen med bilen då, men vi trodde inte det skulle ske. Hon snackar med tåglokförarna då. När tåget kommer fram och säger, hej, jag ska hämta en svart plastpåse med ett par skor i här. Det låter som att hon skulle hämta något helt annat. Lokföraren var fan chill. Han var så här, ja, men du ser ändå ut som en reko tjej liksom. Vad fan, här är den. För de hade hittat den på typ 3 sekunder. Och där får man ändå ge cred till Mälartåget att de låter inte folk bara lämna typ bomber och grejer på deras tåg. De hittar skit på direkten om någon lämnar det. Ja, nej, så big up verkligen. Ja, det vill bara sätta sig i bilen och åka från Trosa till Nyköping går fram och tillbaka. Och det är säkert en 40 minuter dit, 40 minuter tillbaka. Så jävla king. Och för er som inte tror på den här storyn, så filmade jag med Lauren igår. Så nu, det kommer en video. Ska vi se på grejer? Vad jävla, det är blixt och grejer på. Tjena, tjena, här sitter vi. Klockan är 22.31 på kvällen. Det är dagen innan vi ska gå 100 000 steg, eller försöka helt enkelt. Jag glömde då mina skor på tåget på väg till Trosa. Alex här, han, alltså här, tåget åkte vidare till Nyköping, Norrköping och det. Så Alex känner en jättesnäll själ som bor i Nyköping. Och han skrev till henne, du måste gå till tågstationen, hoppa på tåget och leta efter en mörk grå plastpåse med ett par svarta skor. Det är sameskor, han behöver dem imorgon. Och hon gjorde det. Hon fucking gjorde det. Alltså vilken jävla stjärna, jag vet inte. Man kan alltid lita på Mira. Det är, ja, det är helt så sjukt. Nej, men det är shout out till Mira, ja, alltså verkligen. Alltså det var inte så att tåget, det var slutstationen. Alltså det var, stod ju på riktigt still på plattformen i typ en minut. Vi skulle komma dit 21.05, åka därifrån 21.05. Och vi visste inte ens var vi satt. Ja, nej, riktig legend alltså. Så ligger till. Nu mötte vi precis upp henne. Och vilken jävla king alltså. Ja, vilken jävla king alltså. Det är helt sjukt. Så nu har vi skorna och där har ni den lilla storytan. Vi är i Nyköping by the way. Så nu ska vi hem till Trosa och gå och lägga oss. Så här fick ni det lilla inslaget. Hej på er. All right hörni, det är dags för frukost för min del. Jag känner att jag behöver koffein och jag behöver macka. Så... Nej, jag tänker vänta med den. Hålla för det goda. Ja, det gör det alltså. Ja, jag vill ta vår första högersväng först. Jag ska vara ärlig så att jag... Den här flyger. Jag har en sån här under. Ja jävlar, en till gymhajen. En till gymhajen. Och under här en tisch också. Alltså det här är ju den bästa liksom. Folk får ju tycka vad de vill att den nya är bästa grejen. Men jag säger ju... Säger ju annat liksom. Jag säger annat. Nu märker man att nu ska folk dra och knega alltså. Ja. Vi är vid Åda gård tydligen. Fin Åda? Och det var Åda. Typ, det var här någonstans typ. Eller nej, det var lite längre typ. Dit tror jag. När jag körde det där Åracet. När vi paddlade med båtar. Om du såg det på story och grejer. Ja. Ja. Det var där vi gav upp. Aha. Ja, egentligen ska man ju köra från vagn här hela vägen in till Trosa City så att säga. Men vår båt gick sönder, så
Jag har Åda. Tänker jag bara på att där går Samuel upp. Men inte idag. Inte idag. Ja. Det här är min tidigaste frukost på länge. 2 år. Nu har vi ändå vandrat i lätt över en timme. Vi började 05.13 typ. 05.10. Klockan är 06.28. Det här är den riktiga liksom andra vägen vi tar nu liksom. Ja. Svänger. Så nu går vi in mot, vad är det? Mörka eller vad blir det? Nej. Tullgarn slott. Vi ska ha till det som Skansen. Någon sorts passage där vi ska åka färja. Och jag kan säga så här. Jag druckit min första burk idag. Förra gången, jag tror jag drack 6 nockos den dagen vi gick. Ska vi inte göra om? Nej, men det är det. Jag har en kvar liksom. Men vi hoppas ju på lite donations idag. Det gör väl om ni minns det som förra gången. Folk kom ju och gav oss kex, choklad, nocco, vatten, kebabrullar. Alltså du vet, allting du kan tänka dig. Folk har skrivit att jag kommer stå här och här idag och ge er i farten noccos till er och vatten och grejer. Så det blir kul att se vad, om det blir något sånt då. Jag förväntar mig inte egentligen. Men det... Jag ska käka mackor nu. Jag dricker lite nocco. Det är fin väg igen. Fin sol. Helvete, ser vi fan ingenting. Det är rådjur. Jävlar vad han står där och bara gnager. Alltså. Jag tror inte ni ser dem, men det. Jag tror inte ni ser dem, men vi ska gå en jävligt lång raka. Vi ska in i solen. Ja. 4,2 kilometer ska vi gå nu. Det känns bra. Men du lär ju frysa alltså. Det har varit lite kallt, ja. Första donnen. Han bara, jag skiter i att jobba då för att träffa er. Ja. Det var liksom, han träffade oss i en minut liksom. Och struntade i hela arbetsdagen. Eller jag fattar inte. Ja, för jag hoppas att han i alla fall bara kommer lite sent i år. Klockan är ju fortfarande inte mycket liksom. Nej, klockan är väl 6:30 kanske. Ja. Skål på er. Skål. Ja, oh, nice. Nej. Fan. Lite högrev. Fan vad alla glor på mig här. Tjena. Hallå. Nej, men det börjar inte bli rädda. Hejsan, hejsan! Jag kommer inte att äta er, jag lovar. Ni är jättefina. Ni producerar jävligt bra ost, ska ni veta. De vill inte prata med. Vi går väl vidare, helt enkelt. Hej på er! Ha en ofantligt trevlig dag nu, Europa. Vad är en av er? Nu har vi en annan King Kong. Trevlig bil. Ja, jävligt. Macan GTS. Ja. Va? Nej, vi har faktiskt haft ett innan. Nej. Jo. Alltså, bara typ 10 minns här. Det här är så jävla intressant. Vad har vi här? Det här, alltså det ser ut som så här. Du har ju 2 sovsäckar. Okej, okej. Ja, men här är lite annorlunda grejer. Förut fick vi... Får ni med er där? Ja, ja. Vi fick 2 kassis förut. Du? Snygg färg. Jävligt snygg. Okej, den rappade. Ja, men den är ändå fet. Den är riktigt fet. Fattar fälgen till det här. Riktigt trevligt. Tack som fan, då vill jag veta här. Vad tror vi ärligt, kommer vi klara det? Det känns jävla bra nu, vi började tidigt som fan. Förra året började vi, eller för 2 år sedan. Hur långt kom ni förra gången? 70 000 steg typ. Men vi börjar klockan 9 på morgonen. Vi börjar klockan 5 på morgonen. Vi ska ju klara innan 00. Vi gör så här, ni kommer inte klara det. Men då kommer ni. Exakt, exakt. Jag gillar vad du säger. All right, jag vill då att ni klarar det. Ja, ja. Nej, men du, jag får ju tacka extremt mycket för donationen. Vad heter du? Jesper. Jesper. Jesper King. Från Trosa. Jajamän. Jajamän. Vi har vandrat på en grusväg nu en liten stund här. Vi har gått i typ 1,5 timme. Nej, 2,5 timme. Ganska exakt. Klockan är 07.40. Och vi har inte kollat någonting hur många steg vi är på. Förutom när vi startade. Alltså där vi drog in på och sa hej till er. Då hade vi gått 1,800 steg tror jag. Så nu är min fråga. Hur många steg är vi på? 14 400. Det var lite mindre bara, förvänta mig. Ja, kan vi kolla på din telefon också? 14 320. Kommer det att bli en lång dag idag? Sa han va? Alltså vi ska inte kolla stegen på fett länge så man får så här fina surprisen sen. Det var det. Vi knatar vidare. Ja. Men alltså vänta. Hur många steg har vi då gått i timmen typ? Alltså det blir typ 5000. Ja, det känns... Ja. Alltså vadå, vi tar väl ändå... Vanliga steg, jag fattar liksom inte vad. Ja, alltså enligt Runkeeper har vi gått 1,2 mil. Vi får börja räkna på det här när vi kommer en bit. Och det är så att det är helt missar några steg här och där. Ja, det känns ändå lite sådär hittills, om jag ska vara helt ärlig nu. Vi har ju 85% kvar liksom. Saken är så här. Vi vill klara det här innan midnatt. Om vi har gått 14 000 steg nu, klockan 07.40. Alltså vi har många timmar på oss att göra det här. Vi har tid att sätta oss liksom och vila lite och sådär. Det hade vi inte förra gången. Det var riktigt bråttom. Tänk att vi börjar klockan 9 på morgonen då. Nu börjar vi 05. Alltså det är ju liksom 4 timmar i försprång om man säger så. Vi kan mycket väl klara det här. Och det ska vi göra. Jag säger det. Jag kommer gå tills benen alltså bara går offline helt liksom.
idag kör vi 110%. Look at this view. So nice, man. So nice, so pretty. Vi har inte då sett en bil på en halv timme. Ja, det var länge sedan alltså. Typ så att nu börjar det bli varmt, solen börjar sticka fram, men nu börjar det blåsa. Ja, så in i helvete. Det är lite arga moln där borta. Det får man faktiskt ge molnen. Ja, där har vi en bil. Där borta någonstans, ni ser den inte. Men den är det, jag lovar. Vi ska ju hoppa på en bilfärja. Ja, exakt, en bilfärja. Fast vi är liksom inte bilar, vi är ju människor. Så att vi får se hur det går om vi får åka med. Och det är ju liksom första stoppet, om man säger så, där vi kommer typ kunna vila lite. Den kommer gå väldigt snabbt, men utöver... Köpa en macka eller något. Alltså, ni får säga vad ni vill här nu. Jag fan har börjat tröttna på kolsyra rejält alltså. Nej, alltså... Jo, säg vad ni vill. Sparkling water, bla bla bla. Nej, jag har börjat tröttna på det. Topp 1 dryck i butik någonsin, förutom Systembolaget. Loka citron. Alltså, det är liksom det, är det goda som finns. Nej. Det där kan vi ha en diskussion om i kommentarerna om du vill. Jag kan ju säga direkt vad jag tycker. Fan, vad luktar skit här. Ja, det gjorde det. Helvete vad luktar skit här. Jag tycker det är jäkligt nice med bara icke-kolsyra grejer. Det är jag alltså. Alltså, det luktar... Alltså, vad fan? Och det är liksom, det här är inte gödsel. Det här är bajs. Ja, men vad fan? Vart har de skitit liksom? Japp, då har vi passerat bron. Ja, vi är fortfarande på bron. Men alltså, än så länge... Det är, nu är det molnigt, det blåser lite, så det är, men jag klagar inte, det är jävligt skönt väder. Jag har ont här, alltså det är det. Inte jätteont, men det är där det känns liksom. Klockan är fortfarande ingenting, 08.30. Men jävlar vad bra det känns att vi har bockat av så här mycket på så här, alltså... Förra gången vi ens börjat. Nej, exakt. Det är mäktigt. Fun fact, här inne, alltså verkligen precis här bakom skogen här, så var jag hemma hos en grabb och käkade burgare i något burgaravsnitt. Blev bjuden på en burgare med soltorkade köttet på. Han blandade i soltorkade tomater och vispgrädde i köttet här. Det var ett av de sämre alternativen. Det var verkligen hit. Han fick höra av han som jobbade i Delin på sitt jobb, Ica. Att man skulle, ja men det är skitbra liksom. Kör på det. Vi fortsätter vandra här. Vi... Om en stund är vi framme vid färjan. Det är det jag ser fram emot just nu. Vem har vi på luren? Jag är Bamme. Kommer vi klara det här? Ja, om jag skulle... Ja, seriöst. Så, om jag... Vill ni ha ett snällt svar eller ett seriöst? Seriöst svar. Alltså, jag tror det blir svårt alltså. Ja, vi får se hur det går. Så just nu har jag vandrat på en... Ja, jag vet. En sån här väg vandrar vi på. Whoop. Bam. Och vi ska fortsätta gå här i typ en timme till, sen är vi framme vid båtfärjan. Det är väl det som händer, vi har inte kollat hur mycket steg vi har gått än. Det är... Här har vi någon king. Tjena! Hallå där! Det är bra. Ja. Idag går vi, 100 000 steg. Vi har vandrat sedan 05 typ, ganska prick. Nu ska vi gå till färjan, hur långt tror du det tar att gå härifrån till färjan? 40 min? Ja. Ha det bra. Tack så mycket. Hej. Han sa att vi hade ungefär 40 minuter kvar till färjan. Och det låter rimligt. Och där blir väl egentligen första stoppet där vi... Ja, för det första kollar hur många steg vi är på. Vi tror att vi är på över 20 000. Det måste ju vara. Och sen att vi... försöker käka någonting. Ja. Dricka vatten. Köpa vatten. Ja. Och sen... Ja, men typ bara sätta sig och vila lite. Alltså vi har ändå gått i snart 6 timmar. Det är så här. Det började redan göra lite ont. Ja, men typ här då. Ja, men efter typ en halv timme. Men smärtan har varit exakt likadant. Sen är det så här grej för framtiden. Man kanske tror att så här, shit, Sampo Alpstig gillar Nocco. De vill säkert ha Nocco. Alltså det står ju liksom, det står ju fan Nocco på oss. Vi har Nocco med oss. Det är jättekul när de kommer Nocco, men vi har ju aldrig något vatten. Så vatten gillar vi också. Exakt, jag vet inte hur mycket DMs och snapperin och så grejer man har fått. Att, vad vill du ha för Noccos? Vi kommer att lämna det till er. Och det är jättesnällt att ni vill det, men det är tyvärr inte det vi vill ha. Alltså jättegärna vatten hade varit så jävla gott alltså. Ja, det är... nu har vi gått här 5 timmar igen och inte fått något vatten. Ja, tacka fan för att det inte är så 32 grader och sol som det var förra gången. För 2 år sedan så hade vi typ gått i en kvart nu liksom. Ja. Och nu har vi rullat nästan, ja men 4 av 40. Ja, vi känner att vi har ett försprång och hittills, ja men det går bra vill jag säga. Det här blir nog bra. Jag tror det blir bra. Vadå sanda? Det är ju grusat. Tjena! Hello! Hallå! Hur går det? Det går bra. Går det fint? Det går fint. Vi har kommit. Vi har kommit långt va? Ja, Nej. Det var lite kul i vägget.
Ja, ni kanske undrar vad han har i påsen där. Har han något schysst att bjuda mig Alpsig på? Det får ni se snart. Men innan det så tänkte jag bara påminna er om att surfa säkert på internet, gott folk. Den här videon är betalt samarbete med NordVPN. Och jag kan tänka mig att många som har kollat på kanalen här senaste halvåret, året, har hört mycket om NordVPN och deras tjänster. Och varför man borde använda dem. Jag vet ju att det sitter någon rackare som aldrig har talat om det här. Och det här är för dig. När du surfar ute på internet, då kanske du tänker att ah, men det är safe. Jag kan gå in på vad jag vill. Det är ingen som vet vad jag gör och bla bla bla. Ingen vet vart jag sitter. Nu hörde någon, ja någon där. Är en hacker som kommer i skogen här och ska ta min IP? Men så är faktiskt inte fallet, utan det är väldigt lätt att få tag på folks IP-adresser och se vart de sitter. Och därav kan de se din adress och så vidare och så vidare. NordVPN har ju då sin funktion där du kan flytta dig från land till land och byta IP-adress. Väldigt, väldigt enkelt, alltså extremt lätt. Både på dator, surfplatta och telefon. Och sen självklart också, om du vill streama en serie som kanske finns i ett annat land som inte finns i Sverige, så kan du enkelt ändra dig till det landet så att du sitter där och därav kan du se på serien, matchen eller whatever det kan vara. NordVPN har ju någonting som heter Threat Protection, vilket betyder att om du är på väg in på en sketchy hemsida som du inte visste var sketchy och sen kommer du in på den, då kommer den blockera den automatiskt. Så vi skulle kunna säga att det är som ett litet inbyggt virusskydd när du surfar runt på nätet, vilket jag tycker är extremt skönt att ha. Jag har ju haft den här tjänsten nu i, jag vet inte hur många år det är, jag vet att jag brukar säga det här i de här videorna. Jag har bara satt den på prenumeration, jag har den årsvis och jag tycker den är extremt bra. Den är så enkel och den sätts på när datorn sätts på och den är rullandes. Jag tycker det är fett värt att ha det. Jag tycker att ni som kollar på det också borde surfa säkert. För som sagt, man tror att man är säker när man inte är det. Och jag kan tänka mig att många av er tycker att ja, men en VPN, det låter hackigt, det låter för liksom överkurs för mig. Jag har inte koll på IT-teknik och så vidare. Och jag ska väl säga att jag har inte heller den bästa kollen heller. Och jag har flera polare som har verkligen noll koll. Och de har NordVPN och det är så enkelt. Du som kollar det just nu, du kan använda det också. Jag har ett erbjudande tillsammans med NordVPN som ni ser på skärmen just nu. Hittar ni en länk dit, den finns även i beskrivningen också. De har ju också en 30 dagars återbetalningsgaranti. Så om du känner efter 30 dagar att nej, det här var ingenting för mig, jag behöver inte använda det här, så kan du få pengarna tillbaka. Ni kan läsa mer i beskrivningen som sagt. Ni hittar en länk där och ett väldigt bra erbjudande till tjänsten. Nu får ni se vad vi fick i påsen. Alltså, vad är namnet? Albin. Alexander. Jag tog med mig lite grejer till om ni vill ha. Alltså, ni får plocka lite. Åh jävlar! Här har vi en kille som fattar. Vatten. Jo, ni måste ha vatten såklart. Vi har druckit något. Folk har bara kommit med Noccos hittills. Ja, jag har Noccos också. Men behåll dem du. Jag tog koffeinfri om ni inte vill ha kaffe. Ja, men det är lugnt. För jag vill inte ha kolsyra, det är det. Okej, då jag har druckit två Noccos idag. Vandringsstrumpor, biltemastrumpor. Alltså, nötter i king. Alltså Biltema hallonbåtar, de är skitgoda. Ja, det är faktiskt det. Det här är lite så här sesam bar. Ja, men de här är nice killar. Det är killar jag. Ja. Men du är ju mest king då. Alltså, det där är ju alltså det här är så här lallestrumpor, men det här är så här vandringsrumpor, de är bra. De är jävligt tjocka. Alltså jag har, vi har ju så här vandringsrumpor på oss ja, nu. Och sen har jag ett till par i väskan också. Jag tror det är lugnt, så behåll dem du. Är det något annat som är kan vara kul? Du är som jävla king alltså. Sant, nu får träffa er alltså. Ja, men jag vill hänga med. Ja visst, jag kan bara lämna mig. Ja men gör det du. Jag har inte käkat sen, när åt jag av sig? Typ 6 på morgonen va typ? Åh oh, shit, ni har gått från Trosa? Ja, alltså verkligen alltså längst ner i Trosa. Ni tog frukost eller på hotellet eller? Nej, vi bodde hos vår polare Alex. Ja ah, okej. Okay. Vi hade en macka från Circle K som, som jag käkade vid 06 liksom. Och det är enda. Men kan man käka fram här? Ja, det finns Skansundet här där ni ska ta färjan antar jag. Mm. De har så här, det finns fin krog så här. Men är det öppet nu verkligen? Det är alltså det är lite säsongsaktigt så jag är lite osäker på om de har öppet. Vi tar ju glassbaren öppna i 10 eller 12. Ja, den är ganska soft. Det är, man köper glass på vikt där så det är en stor jävla glassbar så du kan. Men vi vill inte ha glass till lunch liksom. Lite mackor eller någonting. Där är färjan va? Ja, precis. Den går väl lite ganska regelbundet då. Men nu vill jag veta. Tror vi kommer klara det här? Oh ja, jag är garanterad på att ni kommer klara det. Vi ska gå, jag är scout och vi ska gå 100 000 steg, jag och min scoutgrupp. Om några veckor. Fast vi ska köra från Mölnbo till Katrineholm. Och jävlar. Vi fick lite inspo av er faktiskt. Ja, okej. Okay. Och så såg jag nu att ni helt plötsligt skulle gå igen. Jag bara tänkte, shit. Mitt bästa tips, nu har inte jag klarat det här. Ja. Men förra gången började vi 09.15, 09.30 typ. Ja. Alldeles för sent. Du måste börja vid typ 4, 5 eller 6 typ. Ja. För man vill kunna stanna och ta någon paus, jag tror det. Du! Ha det gött! Ja du, tack så fan, hej på dig! Tack! Nu går båtfärgen här framme. Vi måste hinna med den. Det är min jävla lur och skit här. Tjena! Jag har inte gått fram. 100 000.
hoppas det. Är det det? Det är tanken. Så är det under 25 000, då kommer jag gråta. Vad tror du? Ja, just det. Jag har gått i 5 timmar. Ja, det är 30 000. Min chansning är på 28. Jag säger 29. 30, nästan 32. Åh jävlar, det här är ju skönt oss. Okej. All right då. Ingen har tipsat oss om eldtomta. Ja, vi bara önskar lycka till. Ja du, tusen tack. Då har vi kommit fram till Botkyrka kommun. Nu är vi i Stockholms län igen, tror jag. Okej, vi kör första typ riktiga pausen egentligen. Vi tänker att vi sitter här typ 5 in. Vi fick lite nötter av kingen där borta. Så vi... Vad är det för något? Mix och bär. These nuts. These nuts. Får vi se om jag kan köka någon sån här nöt. Nu får jag någon sån här allergichock här. Nej. Nöt och bär. Aldrig sett någon sån mix, men... Okej. Okay. Just det, vi valde om en rutt nu så här. Det finns ett matställe innan vi hoppar på båten där som hade kunnat käka på. Problemet är bara att de öppnar klockan 12 och klockan inte ens 10. Så där klockan är 10. Klockan är 10, ja. Klockan är 20:11. Oj, men vi väntar inte typ en halvtimme på en restaurang som ska öppnas här. Då ska vi då gå vidare. Om typ en halvtimme, då kommer en restaurang och där kan vi käka. Där blir ju riktiga lunchen, om man säger så. Så nu tar vi bara lite pre-snacks. Vila fossingen lite, så kliver vi vidare om en femma typ. Vi ligger i bra tid i tidsschemat. Det känns bra alltså. Det känns bra. Alltså ni får jättegärna skriva en kommentar i kommentarsfältet nu. Vad ni tror, om vi kommer klara det eller inte. Jag måste bara säga tack som fan till alla som har skrivit nu. Vi har många. Alltså extremt många som supportar oss idag. Stora som små. Jag ser er alla och jag tackar och bockar. Tjena från skogen. Hallå, hallå. Vi har vandrat i typ 30 min va? Från båten. Ja, 30-40 min. Och vi har en timme kvar. Sen är vi framme vid café och restaurang. Det är lite skönt och vi tog en omväg nu. En 2 minuter omväg för att kunna gå i skogen. Vilket är väldigt värt. Alltså det är inte skönt att gå på asfalt, så är det. Det börjar bli lite tysta stunder nu märker vi här. Ja, men det börjar komma till den här nivån va. Jag och Samuel har varit med varandra i 6 timmar nu i sträck. Det är liksom, det blir tyst ibland. Vi orkar inte prata hela tiden. Nej. Men det är inte på AirPods-nivåerna in ännu. Nej. Jag lämnade lurarna hemma. Ja, du gjorde det. Det gjorde inte jag. Ja, okej. Okay. Då vet jag. Ja, tänker de bra poddarna sparar man till senare. Man sparar tigerbalsamet. Just det, det är ett SE i rockarmen så att säga. Och sen lite plåster och grejer har vi med. Så man ska tydligen gå på plåsterna nu redan vid eldtomta café och butik här nu. Right lilltå känner jag blir lite klämd. Jag är breda fötter, speciellt den högra. Den är lite, där snackar vi riktigt grov fot. Och den blir klämd den här dojan. Så den, jag känner den pressas. Så plåster under den. Så blir jag nog glad. Jag är mest oroad för mina knän och knäveck, men det går helt ok åt igen. Men tänk dig, en skön macka med en matig macka nu. Ja. Ja, men det där kaféet, de har stor press på sig nu alltså. Ja. Om det är dåligt här, då jävlar alltså. Ja, då vet jag inte vad. Skickar vi ett uppdrag mat liksom. Ja. Snubben som vi mötte förut, han med blå tröja som gav oss de här grejerna. Alltså, helt ärligt, en stor shoutout till han. För alltså, utan han, då hade inte vi haft några grejer. För vi trodde det skulle vara matsäljare vid båten, vilket inte var. Och vi såg fram emot det. Och vi var svinhungriga när vi kom fram till båten. Men han kom med prylar, så vi fick ge oss någonting, lite nötter och grejer. Hade vi inte fått det, ja fan, då hade vi inte haft någonting fram tills om en timme liksom. Ja, det hade varit kämpigt som fan. Hej, jävla gåningar. Tjena. Tjena boys. Tjena. Tjena. Många steg har ni? Det får vi se när vi kommer fram till det här kaféet som vi är på väg till. Eltomta. Eltomta. Jag tror vi kommer ligga 45-46 när vi kommer fram dit. Ja. Det är ändå starkt alltså. Ja. Det har väl gått sedan 05-10. Ja. Fan, rulla med medan vi går. Vi måste liksom ständig rörelse. Vi käkade frukost, eller jag i alla fall, vid typ 06. Sen efter det har jag typ inte käkat något riktigt mat efter det. Så där blir det liksom... Ja, första på, vad blir det? Typ 6 timmar någonting? Ja. Vi visste att vi tog den här vägen. Man kan ju ta en annan väg också. Ja, vi har åkt den också. Ja, vi insåg att vi inte tog den. Är det att man har sprungit maran hit från Trosa? Ska man nu käka lite på en tomta? Vi ska jobba nota här inne. Ja, för fan. En jävla beställning. Tror vi kliver in här? Alltså jävlar, det är väl förtjänt. Ni förstår inte. Vi har gått från Trosa hit. Inget skämt, vi gick upp 5 i morse. Vi ska till Stockholm. Ja. Det är vårt första stopp. Ja.
Oh. Hur långt tror ni att vi har gått? Alltså hur många steg? Vi vet inte heller hur många steg vi har gått. Där vi var nattet på liksom. 28 000. Nej, men det var vi när vi åkte över Mörka, eller där Skansensundet. Då var vi på 32. Kanske lite. Är vi på 37, då börjar jag gråta. Ja, det är för lite. Vi jag tror på 42, 44 kanske. Ja, men då säger jag 41 då. 41. Så blir man positivt överraskad. Okej, 42, 4, 86 är första, så måste man alltid uppdatera den här. 43. Ja, men det är okej. Det är bra. Snyggt, Kim. Ja, smör i med en club sandwich, jag med. Come on. Alltså, det var så jävla skönt att ta sig i. Dojerna. Alltså, shit. Pommes king, så jag bara. Nu är vi på det här kaféet. Jäklar vad nice det var. Nej, det här var riktigt nice. Nu ska kolla vad den här mackan går för. Nej, alltså det är så välförtjänt. Det är helt sjukt. Okej. Okay. Alltså, fy fan vad gott. Dock behövs ju servett, kan jag säga rakt. Ja, men det tar vi sen. Nu äter vi. Alltså, det var typ exakt det jag vill ha den. Ja. Matig macka. Vi kunde ju varit lite mer vuxna och tagit en kantarellpasta, men det här är godare. Jag tror inte vi behöver skicka hit Mauri. Nej. Nej. Han hade ju uppskattat det istället. Ja. Vad fan? Trevlig personal, god mat, fint som fan. Ja, inget negativt om där. Absolut inte. För att ge en liten update, klockan är 12.33. Och vi ligger väl rätt bra till i tidsschema, tror jag. Ja. Så det känns bra. Vi kommer sitta här i typ en 20 till typ. Och sen börjar vi knata vidare. Jag kommer lägga på lite plåster. Alltså jag kände nu, sista alltså 150 meterna innan restaurangen. Ja. Det var någon blåsan typ sprack på min lilltå eller vad fan som hände. Men det är, ja, något hände. Så jag behöver sätta lite plåster, vet jag. Sen byter jag typ till kockisar. Kort brals. Okej, hörni, jag bytte till de här dojerna. Ni får säga vad ni vill om det, men jag känner bara att jag vill testa något nytt. Alex, koningen. Han kommer att lämna lite... Ja, rädda den. Med lite vatten, lite grejer. Så jag har bytt... Jag har satt på så här skavsåsplåster på mina lilltår nu. Och det var fan stora blåsor på båda. Känner vi, är det dags nu? Ja, jag har bytt till mina offroad trailskor. Jag får se det under då. Det här är riktiga offroad. Ja, men vi ska gå på asfalt nu typ. 8 timmar, så att vi får se hur det går. Ska hålla mig i vägledningen, tänker jag. Se om man får något skönt grus och bra grepp. Powerbank har vi nu också, det hade vi inte innan. Det är bra att man använder powerbanken när man har liksom eluttag där. Vad ligger så här då? Det är en liten kröke och en bulle. Trevligt. Ja, oj. Åh, pax för den där, vad heter det? Ryttarkakan, den såg riktigt gammal. Nu ska jag ha knäbullarna. Ja. Nej, vilket jävla ställe. Ja, det är grym. Ha det bra. Hej. Det känns inte kingen i mina lilltår. Och jag funtar fan på... Jag vet inte vad jag tänker. Ja, nu har vi haft vårt stopp. Nu... Ja, det här är jävligt tråkigt. Vi har en sån här väg nu i 3 timmar. Den här flyger upp. Då jag bröstar blåsorna. Det är helt okej. För de här plåsterna, de blir så jävla stora. Så de förstärker bara. Så det blir ännu trängre för mig i de här jävla dojsen. Och det är inte bra. Ja, jag tror att vi har de 3 jobbigaste timmarna framför oss nu. Ja, det är så pass. Ja. Rent spontant känns det som att de 3 sista timmarna är ju värst. Eller inte sista timmen. Men du tror att de här är värre? Ja. All right, allihopa. Vi har stannat till ännu en gång här precis. Alltså jag... Jag ska visa er. Den här kolingen håller jag på att fightas med på lillton. Och det ser exakt likadant ut på andra ton också, kan jag säga. Så jag luftar fossingarna lite. Och tänkte visa er hur långt vi har kommit. Klockan är 14.35. Vi är... Nu, officiellt halvvägs, jävla fan sjukt, precis typ. Nej, det var faktiskt jag som behövde stanna till här. Alltså det är, kolla här, kolla blåsan. Och det är likadant på andra lillfimpen så att säga. Det är bara här, jag funderar på att byta strumpor för de där är så löka. Ja, men gör du? Jag byter strumpor. Jag är ju mest bara så här, let's go. Ja, det är det. Men vi, nu kör vi igång här. Det är typ 7 timmar kvar till BAP. Ja. Inte för att vi har 100k steg då förmodligen, men det är 7 timmar till BAP. Och vi har en liten plan vad vi tänkte göra på BAP. Ja. Är det en surprise eller vad? Ja, det är surprise. Det är surprise. Det kommer vi göra, alltså så här, jävligt fett. Djup. Vi befinner oss nu i Vårsta centrum. Samuel är
en bit bakom. Jag vet inte hur långt bakom, men han är ju bakom. För jag tänkte att jag skulle plocka upp tempot och se om Google Maps stämde. För vi hamnade efter så jävla mycket. Vi backade liksom en halvtimme på en väg som skulle ta 1.40. Så det tog liksom en halvtimme längre än det skulle göra. Det skulle bara ta 1.40, tog 2.10. Och det är inte så jävla bra, för då kommer man inte fram i tid. Men nu har jag fan jobbat in 4 minuter. Och Samuel sa att han skulle lubba i kapp snart. Så vi får hoppas det. Näst på tur är fan Tumba. I Vårsta har man verkligen inte varit. Här är ju kyrkans hus. Grödinge församling. Det är fan rätt varmt nu. Hello man. Den här kingen har då gått med mig i... ja men det är väl, jag vet inte, 40 minuter kanske? Om nästa inte mer, nästan en timme. Vi har kommit fram till ICA Supermarket i Tumba. Är det? Ja, exakt. Tumba. Nu det här händer. Fan, nu ringde Alpsida. Jag vet inte hur mycket... Okej, skitsamma. Jag måste hitta en bänk och sätta mig. Men typ inte inomhus. För jag tror mina fötter kommer lukta King Kong. Det börjar ju ont överallt. Men jag kommer bara härda igenom det. Klockan är... Vad är klockan? Typ 4? Kvart över 4? 20? 16.22. Mycket tid finns kvar. Så det är så här... Jag har tid liksom att sätta mig och vila i 2H egentligen om jag vill. Nu kommer inte jag göra det då. Men det finns liksom. Den där bänken ser jävligt fin ut. Nej, här skylten är inte askul att se. När man är lite seg i benen. Det är nämligen 30 km kvar till Stockholm. Nu har vi puckat upp en hel drös folk här. Upp sen. Vi rör oss igenom på väg till Tumba. Och jag vill fan ge Tumba 10 av 10 för deras gångbanor. För de har såna här mjuka, trevliga delar att gå på bredvid. Som vi verkligen gillar. Samuel har blivit stannat en massa subs, så det är inte så konstigt att han halkat efter lite. Men han ska springa ikapp nu. Vi har tjänat in typ 7 minuter på sistone, eller jag i alla fall gjort det. Så det ser jävligt ljuset ut, det börjar bli varmt dock. All right, här sitter jag och luftar fossingarna lite. Alpsig är en 20 framför. Jag ringde han precis, han har fått in någon sjuk jävla rytm och bara... Alltså jag vet inte hur han går så snabbt. Jag går långsamt och han går snabbt. Alltså, och den kombon är inte bra. Samtidigt... What to do när man har det här, det är liksom, det är inte jättebekvämt. Så jag måste lufta de här rackarna. Jag går om 2 minuter tänker jag. Alltså man undrar lite hur långsamt det går för oss, så har jag också sett den där bussen. Sen typ 11 har samma buss trafikerat den här jävla linjen vi går. Det känns så halvbra, det känns inte om man kommer någon vart. Jag ska nu in på Circle K här framme. Och köpa en liten Lucas-dron. Samuel, lite fast med subs. Han är nog på väg. Hoppas jag. Hitta gör han i alla fall, det är bra. Tjena gänget, jävligt oklart om man hör något. För det är fan bilar överallt. Samuel skulle gå mot mig. Sen såg jag en story på att han satt ner och hade ont i fötterna. Jag är i alla fall på väg mot Huddinge nu. Jag tror att det är Tullinge där som helst. Racet fortgår. Jag har tagit ner tempot ett notch. I hopp om att Samuel skulle komma ikapp, för vi snackar i telefon. Men jag hoppas på att han kommer snart, det är han vi ser liksom. Här hoppa! Min blåsa sprack. Fy fan vad ont det gjorde. Det var svider, så nu ska jag köra på en sån här jävel. Hade du tejp eller? Nej, tyvärr. Du har inte det? Ingen tejp. Ingen tejp. Jag kör på sån här jävlar och kollar hur det känns. Det här är min lösning allihopa. Vi får se hur bra det är. Det läcker lite där under. Jag får gå som det går. Nu... ska försöka komma ifatt Alpsig. Men det kommer nog kanske aldrig hända. Nu börjar jag fan känna att det vacklar lite. Så jag slår mig fan ner och väntar på Samuel här. Det gick inte att gå på 226 längre. Då hade jag blivit mos. Som Google Maps tyckte. För det var fan en jävla motorväg där. Det fanns inte riktigt någon plats. Det är inte motorväg. Men det fanns ingen plats för samma som jag. Jag har nu slagit ner mig på en busshållplats här. Väntan på Samuel. Som borde närma sig. Jag slog ner som fan på tempot. Man vill gå med någon annan. Och han har massa sköna grejer i sin väska. Som jag vill ha. Ja, han får fan komma nu. Tänk om han typ har ramlat ihop med någon hög. Blåsan känns som fan. Verkligen. Alltså jag funderar. Den är halvt sprucken liksom. Men jag funderar på bara. Trycka ner lite. Åh, för fan vad det svider. Nu kör vi. Nu gasar vi. Jag har slagit mig ner nu i skuggan. Det jag tror är utanför Byggmax Tullinge i kartan. Samuel börjar fan närma sig. Så att han bör vara här snart. Så jag tänker att jag ska fan vänta på han nu. Ta det lite lugnt. Så får vi se när han kommer. Hallå! Jo man! Hur mår vi? Du, jag råkar faktiskt må ganska bra. Är det så? Nu får inte du bli förbannad med mig. Vi löser det. Jag har tagit dina 2 Alvedoner. Nej, har du? Jag skojar du. Ska vi fixa nya?
Ja, det hoppas jag fan. Tänkte du ta den nu? Ja, det hade jag tänkt. Nej, det var det med den appen. Vi syns senare. Hejdå. Samuel har tjuvat. Oavsett vilket väderstreck man attackerar Stockholm så möts man av en pulsen. Det var ju där vi gav upp förra gången. I Sollentuna, ja. Men idag ger vi fan inte upp. Nej, idag ska vi fan klara det här. Hur fan? Jag har bytt skor. Dammat på mig som fan med tigerbalsam. Det börjar bli kallt. Det är riktigt jävla kallt. Ja. Alltså jag fryser som fan. När sort solen försvann. Ja, då var det... Det är riktigt... Jag kan se att jag har fucking gåsut liksom. Det hade varit så jävla kul när vi kommer in på Söder och bara vandrar längs Slussen och du vet, alltså Gamla stan och allt det där. Lite uppslutning, lite fint. Ja, jag har ju lagt upp och sagt att vi kommer idag ett avsnitt på BAP, typ vid 22.00. Alltså tänk så står det folk och applåderar där liksom, det hade varit helt sjukt. Alltså som att man så här går i mål efter ett långt lopp och bara... Och bara... Och Men det är roligt, jag tror inte ens vi är på 100k när vi är där då. Nej. Men vi får alltså, se. Ja, vi har en plan. Vi behöver inte spoila den ännu. Nej. Det kommer bli spännande. Ja. Ja men det här blir det. Det blir jävligt spännande. Alltså om vi lyckas ta oss till BAP, då blir det spännande. Det känns hittills som att det är så jävla mycket bättre än förra gången. Så det är... nu är vi glada. Om vi gör det här typ en gång i månaden i 20 år, då kanske vi får farsa vader. Ja, det är fan sant. Eller så blir vi tjocka och spelar golf. Ja. Då kommer också på det. Sen kan vi det. Känns typ som ett bättre alternativ. Ja, men det tycker jag. Det är godare och trevligare också. Okej, gänget. Vi har ett litet problem här. Men allt sig är en problemlösare, så det är bra. Vi står här typ i Haninge nu. Och... Vaterna tror att vi är en bil. Typ. Ja, exakt. Så de tycker vi ska gå på den här... Motorvägen. Ja. Alltså, de vill att vi ska gå på den där vägen. Alltså, det här. Där bilarna kör här. Där tycker de att vi ska gå. Det är då man får det så här, trafiknyheterna i bilen så här. Ja, vi har två personer som är gående på 226an i norrgående riktning. Ta det lugnt liksom. Ja, nej, det är inte, alltså, saken är okej, fine att gå på den här typ motorvägen och fan det i 5-10 min. Men vi ska vandra på den i typ 2 timmar. Så det känns inte så jävla nice liksom. Jag vet inte riktigt nu. Jag tror vi vill komma ner till Huddinge centrum. Sa jag Haninge förut? I Huddinge va? Tjena, tjena! Hallå där! King eller Dong Dong? Får jag höra en melodi då? Eftersom att vi inte är en bil så kommer vi behöva gå den här vägen bort så här. Så, till Willys i Älvsjö. Där kommer vi gå över till den här vägen. Och då kommer vi hamna enligt Samus Snap eller Instagram story och gå in via Götgatan. Det är lugnt, det är lugnt. Grymt. Det är lugnt. Alltså jag mår så jävla dåligt nu. Jag börjar må illa. Det är no joke här. Ja, Samuel vet hur jag börjar må illa. Han vill gärna spy. Man kommer inte spy, för han vet att när han kommer fram till BAP, då kommer han få äta god mat. Det är så gammalt. Spyr man i challenges, då är det slut. Ja, det är fan sant. Det är, så är det med alla challenges. Man får fan inte spy i någon jävla tävling. Alltså, vi är ju snart i stan. Vi måste ändå dra en update och kolla stegen av sig. För det var länge sedan vi uppdaterade folket. Ska vi göra det här eller ska vi göra det när vi kommer lite längre fram till stan typ? Nej, jag vill fan hålla på den. Älvsjö i alla fall kan vi vänta till. Älvsjö, okej. Okay. Älvsjö. Och vi är nästan snart i Älvsjö. Det känns som mina fötter ska gå isär bitar vilken sekund som helst. Alltså det, nej, alltså det är obeskrivlig känsla. Känner du fötterna? Ja. Jaha. Du känner inte eller? Nej. Det som är lite kris just nu är väl, man börjar känna sig trött. Alltså det är liksom... Nej men alltså, vi har sovit, jag tror jag har sovit 3 timmar natt. Alltså ja. Jag skämtar inte. Man är så, liksom lite pömsig. Så tänker så 3 timmar och sen har vi gått i, ja, vad blir det? 14? Ja, 15 snart. 14-15 timmar. Typ nonstop. Med 3 timmar sen. Alltså det är helt sjukt egentligen. En och en halv timme senare, eller typ 2 timmar senare, ser vi lite trafik. Vi har 2 timmar kvar. Vi är på 85 841. Ja, alltså nu har vi kommit mer än vad vi var förra gången, eller? Ja, det har vi. Ja, för fan. Plus att vad är klockan? 19.50. Så vi har fan 4 timmar på oss att gå 15 000 steg. Ja. Där borde vi klara. Vad var det RP sa?
One day you may. No pain, no gains. Vi är bara gasar nu. Vi är bara gasar nu. In i det sista. Let's go. Let's go. Samuel har lite kämpig där bak. Jag knatar på. Här kommer han. Bra Samuel! Alltså jag så. Kom närmare kammen Samuel. Kom här. Ta kammen. Åh Samuel, kolla vad vi har här framme. Va? Vi har en uppförsbacke. Nej. Här är vi. De har ju stängt av hela Årstafältet tydligen, så vi fick knata runt hela skiten. Steg behöver vi ju, men kanske inte så här mycket. Det här kommer göra att vi är lite senare tillbaka. Jag loppar. Alpstigen lite längre fram som vanligt. Nu vandrar vi här. Det var en väg här inne som vi kunde ha gått, en gångväg som var avstängd. Här går vi, eller jag i alla fall. Alpstigen längre fram. Och där inne är tunneln. Vi börjar närma oss Gullmarsplan tror jag. Så det här är ju någon riktigt hitta på väg. Det är för att de bygger om här typ. Jag bara säger förlåt för att vi inte har räckat skitmycket nu senaste biten, men det är så här, det låter sjukt att säga, men det tar tid att räcka, men det är så här, man går bara långsammare när man går och snackar med kameran, man stannar upp och bara va? Vi har fokuserat på att bara ruscha igenom, bara gå liksom. Jag är ju helt koko i huvudet, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Nu har jag tagit bort Alpsegar också. Jag har tagit mig in på Söder, som ni kanske hör. Det är livligt, det är fredag, det är fart. Jag börjar närma mig Medborgarplatsen. Jag tappade Samuel på bron, för helvete vad den var jobbig. Sedan hänger några. Han är någonstans där bak. Jag har camen som vanligt, för han orkar fan inte bära den. Man blir så jävla kall om händerna. Men jag har fan inte sprungit på en sub, så jag tror att det är förmodligen Samuel. Och det är väl därför han är ännu längre bak. Jag har hittat han. Hallå man. Alltså du vet mitt högra ben. Alltså du vet här bak där vi står från i morse. Bakom knäskålen. Det känns som att gångjärnen ska bryta. Ja, det är där det brukar sätta sig. Just nu, det är värre än förra gången. Spännande, men vi har inte så mycket kvar. Nej. Och det läbbiga nu är att man kollar inte ens maps. Man går ju bara nu. För vi vet ju vart vi ska. Så vi vet inte hur långt bort det är. Kanske 3 timmar. Och vi har inte kollat stegen på ett tag, eller? Nu har jag den här nissen att släpa på igen. Det är skönt att kunna spurta iväg och så, men det är faktiskt trevligt att vara med Samuel. Thank you. Så är det. Kräm till dig ändå med dina jävla blåser och att du klarar det. Alltså ni ska få se mina blåser sen. Fast videon kommer ju fan bli rödmarkerad alltså. Ja, det är den. Typ blacklistad liksom. Men jag tycker vi var dåliga på att filma liksom. Typ. Ja, men det har varit deppiga tider. Det måste jag hålla med om. Helvete. Vi höll ju på att bli helt kukade där vid Årsta. Alltså vi höll ju knappt på att komma över. De bygger om hela Årstafältet. Så att vi fick liksom inte gå där. Men jag var så alltså okej, det här borde gå. Och det gick. Ja. Det är vi glada över. Det måste gå med oss och ta bilden. Ja, det är. Alltså, du vet, om jag stannar upp nu, då kommer mina ben gå sönder. Raisa kingen. Kom igen då, snabbare. Let's go! Nu springer vi till Mats Samuel hela vägen. Kom igen då! Spring då! Kom igen Samuel! Ja, jag får det. Jag hoppas det är någon sorts stabilizing på den här, annars blir det skakigt. Det rullar bra nu. Det är faktiskt löpardojorna på. Tjena! Nej, nu får jag fan skärpa mig. Det känns fan overkligt att se de här grejerna och veta att man har gått till det. Alltså jag tycker det är helt sjukt. Hey, crazy banana. Tjena! Så vi filmar video till YouTube här, så vi började gå klockan 05 i morse. Så vi har gått nonstop. Oj. Alltså, 16 timmar och 40 minuter. Nej. Vad ska vi bo då någonstans då? Nej, vi ska gå och käka middag. På Ullinégatan. Alltså vet du, jag har så mycket blåser som har spräckts här och grejer. Det är något enormt här. Men gud, alltså, vad du grymma. Samla lite, är det bara för er egen skull? Nej, vi kör ett klipp till YouTube så får allmänheten kolla på det. Och bli inspirerade och göra samma sak. Hör ni? Lycka till. Tack så mycket hörni. Tack. Tjena. Sanningen är att det här är ingen god känsla kan jag säga rakt av. Sen när man har klarat det kan jag tänka mig att då är man nog jävligt stolt. Men inte än. Det är så nära mål. Allt sidor och gör ont på min kropp. Men snart. Alltså snart. Jag vill säga 3 minuter. Bra kämpa. Tack så fan. Vart fan är du? Jag ser inte. Här. Och där. Jag kollar upp där. Tjabba. Tack. Åh fy fan. Åh fy fan. Ser du inte stelet? Alltså det är tja. Nej alltså det är... Grattis! Det här får vi inte. Fan alltså.
Bra kämpa. Får jag se fötterna eller? Du, vill du se mina fötter, då går vi ut. Då går vi ut. Vi vet inte, om vi har klarat det. Målet var ju bapp egentligen, men... Hälsa. Oj, vad sjukt! Jag ser. Där har vi det. Där har vi det. Den och den här. Kika in den här även också. Bra nu, bra nu, bra nu. Nej, om jag hade kunnat betala en viss summa för att folket, delvis ni och alla som kollar, skulle kunna få känna så jag känner just nu, bara i så här 4-5 sekunder. Ja, det har gjort det. Den summan kan vara hög. Vart har du mest ont? Det är nog knävecken. Alltså här bakom. Speciellt på höger ben. Sen att vi ska ut och sen och kolla mina blåser. Jag har hur många blåser som helst. Och de har spräckts. Ja, det är liksom... Jag har ju också gått hyfsat mycket idag, så jag har ju också lite ont i fötterna. Jag har också lite ont i fötterna. Vad duktig du är. Alla skriver minus MVP. Tack. Hörrni, vi ska in i Måns beställning nu. Och sen, alltså vi har fucking klarat det. Det är helt jävla sinnessjukt. Det är helt sinnessjukt. Bra jobbat, King. Vi har 2 timmar till godo, va? Ja. Vi skulle kunna gå till 110 km. Alltså, trodde ni att vi skulle klara det? Ärligt nu. Jag vill veta, ärligt. Nej. Jag trodde mer. Jag skulle ändå säga, helt ärligt, alltså, ja. Du har gått jävligt mycket på kvällarna och du vet, tränat upp dina fötter. Jag trodde på det. Men det är inte bara det liksom, ni kom ganska långt förra gången, men då var det värmen som var problemet. Jag ser, vi vill ha 2 jägershots, 2 bärs, ljuslager, Alpsig. Vi vill ha en GT också. En GT? Ja. Cola Zero. Och sen en jävla massa käk. Färna? Ja. Det är det. Ska ha skogkronor och så. Trots att jag har tvättat händerna så är jag fortfarande ashala tigerbalsam händer. Kommer skidbacken här. Vi har sett fram emot de här shotsen och bärsen i 16 timmar. Skål, King. Skål. Det är för klart. Vi tänkte då till Spyboard sen och köra vidare. Ja. Alltså, det är efter 0-0 så har man nya steg att ta in. Jag har fått in Oreo-shaken. Jag har min bash. Alps har sin GT och grej. Nu ska testa matkritiksburgare här. Med äpple på. Jag käkar den här hos dem. Men jag har inte käkat den på BAP. Jag vet inte hur den smakar. Hej där. Det är bra. Alltså när var det senast vi åt riktig mat? Var det typ mackan? Klockan 12. Det är väl en 8 timmar sen, va? Sjuka är vi. Där förtjänar vi. Mm. Vet du vad, nu ska vi då till bilen. Ska jag visa mina blåsar. Vart var det bilen? Andra sidan. Ja, det är chill. Vi börjar med höger, för den är lite mildare. Vänta. Om det här var ju soft. Hej, vad gör du? Men du har ju typ inga blåser. Jo, där. Jo, där har du farsan. Där, och så har du. Vänta. Jag har någon konung-variant där i mitten. Kolla, den kan prata. Den har en mun, ser ni? Ja, den har en mun. Vänta, det ser ut som att du har skärt genom. Oh my god! Så där har jag en också. Alltså, Oh my god! Fast det är this is a prank, boys. Men, den här gick upp förut. Men den måste ha läkt. Men vad? Vänta tills den läkt. Ja, den här har spritt. Det ser vi. Det är ju vattnigt. Grejen är att nu håller de här på jäser lite. Det här kommer förmodligen bli varje morgon bitti. Så då får ni ju se en uppdatering. Om ni inte gillar fötter, då kan ni ju säga hej då till er här. Det kan ju gå härifrån redan nu. Ja, hörni, det här är... Det doftade gott. Det känns som att... Ja, du har ju... Vad var det? Efter 10, doften. Alltså... 1 ganska bra, 10 ganska dåligt, men ändå bra. Alltså det... Det är ganska nice. Det är ganska gott. Alltså, den är fan ganska god. Till som undrar om jag har breda fötter. Vad säger ni? Finns det någon som har bredare fötter? Halv. Det är svårt att se. Vi vill dra åt allt för det här och säga här. Tack som fan till alla som trodde på oss. Tack som fan till alla som kollar på videon. Subbat, likeat, allt möjligt skit. Och vi vill ge en extra MVP. Till en kille, jag kommer inte ihåg exakt vad han hette, men vart var du mötte han?
Vi mötte han precis utanför mellan Mörkö och Skansensundet. Ja, den lilla färjan där. Han hade blå tröja på sig och det var han som kom med Willys-påsen, person nummer tre. Alltså, utan han så hade vi fan dött alltså. Ja. Vi hade varit utan vatten och mat i typ 7 timmar, totti-totti. Så vi vill skicka en stor shoutout till han helt enkelt. Du vet vem det är. Du kommer nog kolla på det här. Tigerbalsam shoutout. Byt skor om det går. Byt strumpor också. Ja. Är det inte sjukt att det var typ ganska exakt 100 kosteg från där vi startade hit? Ja, alltså vi fuckade upp i Årsta och massa ställen. Alltså det var ju så här Google Maps bara, du kan gå här. Man bara, nej Google, vi kan inte gå på en jävla motorväg. Så vi går i cirklar lite där. Ja. Ja, jag tyckte vi gjorde det jävligt bra. Och det här var, för mig var det värre än förra gången. Det känns jävligt skönt att man klarar det. Så det är, återigen, till er som inte har testat där och funderar på att göra det. Börja tidigare än vad ni tror. Ja. 3, 4, senast 5. Ja, det var fan nyckeln alltså. Ja. Hur långt det tog det från start till stopp? 16 timmar 43 minuter. 16 timmar 43 minuter. Skulle ha tagit 14 timmar 40 minuter. Så ja. Ja men det känns lite då. Ja. Accurate. Hörrni, tack och hej. Leva på sig. Fick gång. God morgon gänget. Det är dagen efter det här. Och fan alltså. Jag mår inget bra alltså. Det är helt skönt. Alltså, jag mår bra kroppsmässigt. Så här, jag var lite förkyld och morse bara. Men annars är det lugnt. Mitt vänsterben är fine. Det är helt fine verkligen. Lite blås under foten bara sådär. Men mitt högerben. Det är kaos. Alltså så här ligger till. Att liksom gångjärnet här. Knäskålen här. Det är knas. Både fram till men bak till. Alltså jag hör hur det knakar och grejer. Och det är så jävla ont. Jag skämtar att jag behöver kryckor. Alltså det gör så jävla ont. Det är helt. Alltså när jag känner det är. Det kan jag inte tänka. For real alltså. Det är skitont. Mina fötter. Jag säger bara det. Ni som inte gillar fötter. Ni kan ju typ klicka av här nu. Eller gå ifrån. Jag visade dock igår redan kom jag på. Förlåt. Så här ser min högerfot ut. Den är. Ja den är ju lite knasad. Jag vet inte riktigt. Det var på vänsterfoten. Det sprack igår. Men då var det ju typ någon. Den här. Du ser det här strecket här. Det var typ den som sprack. Och, kontinentalplattan. Ja exakt. Någon annan planet liksom. Och den. Och nu kanske många tycker. Bara, fan du hade ju dina gåskor. Och allt var ju perfekt. Du hade ju gåstrumpor och grejer. Ja jag vet. Jag hade. Och sen vet jag att det är många som har skrivit mig bara, fan du jag ser att du har breda fötter. Du vet att Hoka dojorna, du vet att de har en wide doja liksom. Ja, det är de wide skorna jag har. Problemet är ju att jag har typ Sveriges bredaste fötter och inga skor passar mig. Det där var ju de bästa jag kunde hitta. De var väl helt okej liksom. Men så Alpsig hade ju normala fötter. Så han, det var ju typ fine för han idag. Han mår inte skitdåligt och inte jätteont. Han känner sig bara lite förkyld liksom. Skitsamma, vi klarar det. Jag kan säga så här att det här kommer aldrig mer ske. Jag kommer aldrig mer om det här. Det här är nog det jobbigaste jag någonsin gjort. Jag vet inte om kalorichallenge eller om det här är jobbigast. Det är jobbigt på en annan nivå där. Vad ska man säga? Tack och hej leverpastej. Det här är det sjukaste någonsin. Och te som sitter där och bara, nej men det vill bara gå. Det är inte jobbigt att gå liksom. Testa gör det här. Ta med en polare eller så kör du själv och så går du bara. Gå. Ska ni skriva till mig på Instagram eller vad fan som helst och höra av dig hur det gick. Det vore intressant att veta. Så med det sagt, hej på er. Vi hörs och vi ses.